Yippee-ki-yay, Mr. Falcon. Då hälsar vi välkomna till veckans avsnitt av Filmsmakarna. Vi har ju en legendarisk gäst med oss den här gången. Tillbaka på brottsplatsen, vad säger man? Johannes Agro Torstensson. Jävlar vad jag inte var beredd på den presentationen. Klockrent. Serietidningsexpert och serietecknare och ja, you name it. Läsare snarare än en expert, men ja. I våra ögon är du konnässör, expert, virtuos, allt vad du vill. Jämfört med oss vanliga dödliga. Ja, det är det. Men det är sant faktiskt. Herregud, det känns som jag är en sån här make-a-wish-unge och får massa så här fina ord från middagen. Ja, känner du pressen nu att du har jävligt mycket att leva upp till? Ja, jävla make-a-wish unge med cancer, sista önskan. Ja, får massa komplimanger. Överens med komplimanger. Inte träffa Gene Simmons utan det... Nej, The Rock eller något. Nej, jag vill bara få en massa komplimanger, så jag är nöjd. Jag vill vara med i Filmsmakarnas podcast. Ja, oh, fan. Ja, då vet man att ungen är sjuk när den requesten kommer. Ja, right. Alltså Filmsmakarnas podcast, det är ju mer som att man har gjort dödsstraff legalt i Sverige. Ja, det är det vi har någonting. Och då väljer du injektion, hängning eller podcastavsnitt. Nej, det är bra, ni är duktiga pojkar, för fan. Kör på. Vi har ju fått ett break nu, vi har tydligen börjat spelas på i Guantanamo Bay. Så det är nu. Hitta lyssnare där också, så att säga. Man stängs in i ett mörk rum och hör våra avsnitt. Det kommer bli en jävla trist attraktion. Ja, men en annan sjuk man, Joakim Aje. Ja, god dag, god dag. Hallå, hej. Hur ser du på svarta änkor? Alltså, jag gillar ju definitivt inte insekter. Så om vi pratar om svarta änkor, vad heter spindeln då, så är ju starkt nej. Eftersom insekter är typ det värsta jag vet. Och är det spindlar insekter? Ja, det är, jag vet inte. Så är vi inne på en sån konversation nu? Okej. Okay. Ja, det tycker jag väl en typ av insekt. En underart, jag vet inte. Någon typ. Är det fel? Jag har du någon annan information? Det är spindlar eller monster, det är så mycket som jag vet. Ja, okej. Du menar att du tänkte så? Ja. Spindeldjur är inte insekter, läser jag på. Åh, fy fan. Jaha, ja. Vi börjar med missinformation med en gång, det är bra. Jag ber om ursäkt. Nej, men svarta änkor, spindeln säger jag nej till den här filmen. Ja, vi kommer väl få se om det, till det, få se om den. Du säger nej till den också. Jag ska inte spoila någonting. Nej, det är bra. Och Joakim Granström, spindeln i nätet till den här podden. Ja, precis. Jag är fast här mot min vilja. Jag stretar allt jag har, men jag kommer fan inte härifrån alltså. Ja, men då är det väl snarare någon jävla... Fuga fast på... I Avoyas nät så att säga. Ja precis, ja, i Avoyas nät specifikt också. Alltså jag måste erkänna att jag tyckte den här filmen var helt okej, men alltså, jag är jävligt obekväm med all racebending här. Alltså den heter Black Widow och det är inte ens en svart person som är huvudrollen. Vad i helvete är det som händer här? Det här är inte okej alltså. Nej, och posterna filmer vita människor också så. Alltså fy fan. Och ska jag ha en vit dräkt på sig under största den här filmen? Bara en sån sak. Det är alltså. Ja, det räckte inte med bara whitewashing, det är full blown. Exakt. Jävligt. Amerikaner som spelar ryssar också och så vidare. En massa. Jag är klar. Det är en film ni pratar om, va? Ja. Det är inte den här TV3-serien som jag har sett alla avsnitt av då, med hon från ICA-reklamen. Nej, jag vet inte, jag kan inte säga det igen. Fan. Alltså jag såg reklamen för Black Widows på TV3 för några år sedan och tänkte, vad fan, man kan ju inte bara använda den titeln. Det måste ju vara
måste vara rättighetsskydda, men man, det är ju ett allmänt uttryck och det är ju som sagt, det är ju ett spindeldjur och så vidare, men det, jag tog fan illa upp när TV3 presenterade den här, var det 3 stycken rika kvinnor döda sina män för att få pengar eller vad fan det var. Kanske skulle jag sluta avsluta det istället. Det är mer intressant faktiskt. Alltså man, det känns som att man vet att man har nått höjden på liksom popkultur när TV3 försöker ride the wave så att säga. TV3 eller Asylum som vi kallar dem här i Sverige nu. Sveriges motsvarighet. Asylum, nah, fan, Asylum gör mycket bättre, mer kvalitativa grejer skulle jag vilja säga. Ja, vad fan, Skurt, vad fan. Det är ju... Asylum från Skurt, vad fan är det? Det är typ skam. Det är Sveriges Andy Sidaris, eller vad fan heter han? Men du har ju... Agro, du var ju med Batman och Robin-avsnittet i form av Batman-expert. Det måste man ju fan säga att du är ändå. Batman-läsare. Läsare. Super-expert. Och vad jag förstått så var du jävligt positiv när vi utsåg Blade 2 till den bästa Batman-filmen. Ja, så fan. Ja, vad har du för reaktion på den slutsatsen? Alltså? Vad ska man säga, det är kalas, det är som glimten i ögat, någonting som tycks saknas i överlag i den filmserien, om man säger så, eller i de övriga prestationerna. Ja, fan, Batman och Robin är väl ändå, saknas det där även. Jag tycker att J.P. Svensson var mycket bättre än Tom Hardy. Ja, men det håller jag med dig, 100% med. Batman, 66 Batman har väl glimten i ögat också. Adam West. Ja, men det är ju, den är ju urtypen av glimten i ögat när det kommer till Batman. Mm. I Batman-universumet så. Exakt. En stor fråga kanske, men vilken anser du är den bästa Batman-filmen? Jag fick den frågan när det var, när de ställde mig mot väggen när jag var med i AMK Morgon med massa komiker och någon programledare också för den delen, men då svarade jag Lego Batman Movie. Men det slog mig så att, jag menar, jag har haft mina turer med som sagt 89 Batman, Batman Returns och hela Nolan och jag menar Schumacher och allt det där. Men när jag väl ska summera allting så är det nog fan Batman, Lego Batman Movie. Fan, är inte det ett underbetyg till hela filmserien? Ja, nej, men det, alltså, min personliga favorit är Batman Returns. Men om man ska summera liksom, jag som läsare och som fan av det hela universumet och så är det ju den som får med så mycket. Den får med tillräckligt många olika hörn av den här franchisen för att jag inte kan förneka den som kronjuvelen i en 80, ja, snart 85 år gammal franchise. Jävlar vad det lät rätt angöst. Fy fan. Ja, men det är bra, det behöver vi. Kontraster till vårat klaks. Men det passar in den här, det här är ju pretto-podden i princip. Vi är jävligt pretto. Det är det vi jobbar med. Det är ju fan en Disney-produktion det här. Det måste ju vara lite konstnärligt. Ja. Det är pretto som fan den här filmen alltså. Ja, det kommer komma in CGI-delar i den här podden också. Ja. Jag ska säga det är en Kalle i efterhand. Jag tänkte säga det. En, vad fan kallar man det? Resurrected. Hologram-Kalle. Hologram-Kalle, ja. Kalle Returns. Ja. Exakt. Kalle Forever. Ja, men ska vi kasta oss in i Black Widow då? Before I was an Avenger, I made mistakes. And a lot of enemies. His call sign's Taskmaster. He controls the Red Room. They're manipulated. Fully conscious, but no choices. I should have come back for you. How many others are there? Enough. Vi kommer väl snacka lite generellt om filmen först. Och så avslutar vi med spoilers. Men då varnar vi innan. Det här är verkligen en film man vill spoila skiten nu.
Ja, om det nu finns så mycket att spoila, finns det, jag vet inte fan. Jag kommer fan inte på någonting på rak arm som jag skulle bli så jätteupprörd över att få spoilat. Alltså bara det här att man inte kan nämna rollistans häftigaste inslag utan att spoila är ju trist, så att säga. Ja, ja, kanske jag vet vilken du syftar på. Okej, okay, fine. Fine, fine. Fair enough. Absolut sista i eftertexterna, eller? Exakt. Ja, eller... twist eller vad fan, ja, var det före eller efter? Det var ju dubbla end credit scenes, spoiler alert, i den här filmen. Oh, jävlar. Ja, men då kan vi ha en alltså separat spoiler. Ja, det blir efter texterna var det. Vad var det? Var det? Okej. Okay. Ett framtidshopp så att säga. Den här filmen utspelar sig mitt mellan någonting, eller hur är det? Ja. Vi kan väl börja där. Ja, ja. Ja, jag är inte på det klara själv, men vart fan ligger den här filmen tidslinjemässigt? Jag känner att jag känner mig som en förvirrad senil person. Innan Endgame borde det väl vara i alla fall, så mycket kan vi väl säga. Ja. Alltså det är väl Civil War, direkt efter Civil War är det väl? Jag tror okay. det är efter Civil War, innan Endgame. Och det sjuka att det säger mig inte så jävla mycket, och det säger egentligen allt om den här franchisen. Ja, men alltså, ja men ni har rätt. Jag står på Wikipedia immediately after the events of Captain America Civil War. Så det stämmer. Så det är väl den här rättegången när de pratar med henne. Eller jag vet inte om det är den filmen eller om det är Ultron, men det är väl att hon ställs inför rätta. Sen så hör de efter henne. Ja, jag tror det. Det var ett tag sedan man såg de filmerna. Det här är lite grann som att gräva upp en grav och bara se vad hittar vi nu här. Som inte var där tidigare ungefär. Civil War har jag fan inte sett sen den kom ut på bio. Alltså jag såg den på bio. Så den kommer jag väldigt lite från. Men det är väl därför de är som hon säger att hon inte är sams med alla Avengers. Och det är väl på grund av det som händer i Civil War, misstänker jag. Men vad fan skulle ni kalla det här? Det är ju inte egentligen en prequel, klassisk prequel på det sättet. Det här är ju en... Interquel eller någonting åt det. Ja, det är inte en origin. Ja, det är väl delvis en origin story. Men delvis inte. Det är så jävla snurrig i den här filmen. Jag tyckte att den var så snurrig. Alltså det enda som egentligen är snurrigt med den här filmen, det är ju vart den hamnar i tidslinjen. Men egentligen så här, det här är liksom en solo adventure ungefär. Det här är ju, vad heter det? Det är ju bara karaktären som finns i allting annat, som vi gör en film som handlar om den karaktären. Och det, liksom, jag vet inte, jag känner inte att det behöver göras något mycket djupare än så egentligen. De hade en karaktär som de ville göra en film av, och så gjorde de det. Och sen så säger de att den utspelar sig mellan de här två filmerna, och så ja. Det är vad det är ungefär. Inte vet jag. Det heter väl, jag tror att det finns ett gammalt uttryck, jag vet inte om ni känner till det, men spin-off. Ja, ja. Nej, men jag har läst att de säger någonting interquel eller midquel eller något sånt där. Ja. Jag vet inte riktigt vad det ska vara för. Jag menar, sist jag kollade så var det sequel och prequel. Det är det enda som duger. Men nu ska ju allting bli, vet du, allting ska vara filmserie nu för tiden. Så de klämmer in allt möjligt. Men det här är ett side mission från Avengers i alla fall. Ja, det är väl den enklaste beskrivningen. Ja, precis. Ja, det spelar egentligen ingen roll för filmens del vart vi är sett till. Ja, det gör det väl inte bättre eller sämre blir det ju av det. Det är inte så jävla stor skillnad. Men sjukt att den här inte kom ut innan. Ja, det är jävligt märkligt att den släpps alltså nu. Så pass det sjuka är att vi inte fick den här istället för Captain Marvel. Ja, precis. Ja, den är inte nere på den nivån, kan man inte säga. Ja, inte långt ifrån heller. Ja, där håller jag inte med, där var jag. Nej, alltså den var ju cancer, alltså... Ja, den är ju dålig, men den här är ju, ja, den är bättre, men det är ju marginellt. Jag tyckte fan den här var bra. Jag tyckte om den. Jag tycker den är på över halvan av alla de här. Ja. Oj, är vi på betyget redan? Nej, vi hoppar vilt här. Vi hoppar vilt här, för guds skull. Vi hoppar vilt som Black Widows på taket. Jajamän. Exakt, exakt. Men ska vi börja lite med rollistan? Är det något man vill nämna där? Scarlett Johansson förstås, vet ju alla om den där, spelat karaktären i 20 år eller fan det. Ja, typiskt. Ja, 10 år i alla fall. Vad är det? Iron Man 2. Det är väl 12 år. Ja, eller 12 år. Lika gammal som Florence är nu, Florence Pugh.
Florence Pug. Eller Pug. Jag vill säga Pug som hundarna. Jag tycker om det. Ja, just det. Florence Pug. Det är Pew, säger man. No, Florence Pew. Har ni sett henne i någonting annat? Det kanske finns någon väldigt fin sommarfilm där ute som skildrar Sverige. Ja, faktiskt, jag har fan inte sett Midsommar, men det är ju den man vet att hon är med i alla fall. Och så, att hon, och så spelar hon väl den här wrestlaren i någon film, Fighting With My Family. Och så har vi Green Hornet-stjärnan David Harbour. Green Hornet? Ja. Han är med i Green Hornet. Ja, det är väl det han mest känd för, det är inte. Suicide Squad också, för den delen. Eller Hellboy som man var, var den enda som tyckte om. Ja, jag tyckte om det var lite. Jag tyckte den var underhållande på grund av hur dålig den var. Men Stranger Things är väl kanske det han är mest känd för, skulle jag väl vilja påstå. Ja, det är Brokeback Mountain, det är väl. Jag visste inte att han var med i den heller. Han borde ta upp weird filmer. Du ska det är bra, det är sådana jävla tvära kast. Han bara står där med och kastar rätt på piltavlan och träffar fönstret. Det är skitbra. Den filmen som han är med i, vadå, typ 10 sekunder eller något. Jag minns inte. Jag kollade bara igenom hans IMDb. Jag tyckte det var jävligt kul att han var med i Brokeback Mountain och Green Hornet. Men jag har inget minne att ta med där faktiskt. Nej, inte jag hade. Men Green Hornet-stjärnan är ju, ja, ja, det kan kalla honom. Ray Winston har vi också. Jag vet inte, vad fan är han? Punisher bland annat? Nej. Nej, nej, han är inte Punisher. Nej. Det är Ray Stevenson det. Ray Winston som Punisher. Om han har gått ner så är Ray Stevenson. Om det skulle nej, fan, jag vet inte vad heter han. Men där är ju Ray han var ju dock med Cats. Ja, han var med Cats, ja, exakt. Ja, Ray Stevenson tänker jag. Samma förnamn. Det är ett godtagbart misstag. Tanken på att han skulle spela Punisher. Ja, det gör det. Beowulf spelar han ju dock. Ja, för fan. Där har jag rätt. Ja, vad fan är han mest känd för egentligen? Han känns som sån där B-films snubbe, jag vet inte. Ja, men han är en sån som dyker upp typ alla B-filmer som känns det som i alla fall någon sorts gangster typ. Jag inte vet jag om det bara är intrycket som jag har fått, men. Det är faktiskt Beowulf som han är med i, är faktiskt en bra film. Den gillar jag faktiskt. Robert Zemeckis rullen. Ja, jag tycker den är bra. Han är en sån brittisk kultskådis. Jag vet att det var så här i slutet av 70-talet så var han med i den här internatfilmen Skam som blev så där supercensurerade i England för att det var sådär brittisk boarding school där eleverna blir i stort sett torterade och våldtagna och han börjar hämnas typ i den. Så det blev en sån video nasty. Mm-hmm. Och så har han varit med i liksom typ alla de här jävla Guy Ritchie och sådär, massa sådana brittiska maffiafilmer. Men han är väl mest känd som, ja, nej, men han är lite så vid sidan om. Och Beowulf var väl en av hans liksom första stora roller, men den var ju lite så där vid sidan om ändå. Ja, det osar ju bara Guy Ritchie skådis om honom alltså. Ja, det måste jag säga. Men vad heter det? På tal om brittiska skådisar som varit i ropet men försvunnit var ju Rachel Weisz. Det är Rachel Weisz, ja. Alltså hon har man ju typ inte sett sen Mumien-filmerna i början på 2000-talet. Ja, Mumien är väl det jag förknippar henne med. Ja. Ja, men det är ju också, alltså, om man tittar sådär på, det kommer låta lite för djupt skulle jag säga, men alltså hon hade ju sina bra år där och sen så är det ju när kvinnliga skådespelare kommer till en viss ålder så slutar ju agenterna så höra av sig och det är väl lite så med Scarlett Johansson då, att det här är väl förmodligen en av de sista gångerna som hon kommer köra de här huvudrollerna för att men när de får annat fokus, det kommer en helt ny skådespelarkull så hon lämnar över facklan eller vad heter det, batong, vad fan heter det nu? Ja, det är ju sån här OS-grej när man lämnar över den här jävla OS-facklan. Så heter det, ja. Hon är ju nästan 40. Måste ja, hon är exakt lika gammal som jag är. Så det känns väldigt, väldigt betryggande att höra. Det blir, ja, men som sagt,
Du är passing the torch till Florence Pugh som då är, jag tror för mig att hon är lika gammal som Scario var när hon spelade Black Widow första gången. Ja, hon är Florence Pugh, hon är fan ung, 96 för hon är yngre än mig, 5 år yngre än mig. Ja, inte. Är du så ung? 91 är för. Gamling. jag hade min 30-årsdag här bara för några dagar sedan. Grattis i efterskott och beklagar. Ja, just det fan. Ja, exakt. Ska man beklaga eller ska man... Ja, det är nog, lutar nog mer av det, tror jag. Ja, det är bara att acceptera att de bästa dagarna i ditt liv är över. Nu är det bara resten kvar. Ja, det är ju ut för nu. Nu är det ju medelålderskrisen. Jag ser fram emot. Mm. Nej, ja, det är utförsbacke nu, så att säga. I livet. Ja. Det är sjukt nu när man börjar se skådisar som börjar bli stora, som är typ betydligt yngre än själv. Det känns inte bra, alltså. Typ Ray Winston och de här. Ja, Ray Winston, ja, fan. Exakt. Han är en up and coming. Så. Ja. Up and coming new guy. I'm gonna make a big splash. Ungefär när det var höger trafik eller vänster trafik i Sverige. Ja, William Hurt också med på turn, kan vi nämna. Jag hoppar tillbaka sen här. Och så går vi vidare. Men innan vi snackar om själva filmen, det som har varit liten snackis, det kanske inte blivit en gigantisk snackis, men det är den här lawsuiten där bara Scarlett Johansson stämmer Disney. Jag har ingen aning hur det går just nu, men på grund av att de släppte den på sin streamingplattform samma dag som den släpps på bio, och största delen av hennes lön, vad jag förstod, var baserat på hur mycket filmen drar in på bio. Och hon menar att det är breach of contract. Ja, det var ju kontraktet att det skulle gå på bio innan den hamnade på streaming. Eftersom att det var samma dag så blir det breach of contract då, som du säger. För det betyder att färre köper den eller går på bio och ser den. Och då antar jag att det är något sätt för Disney att komma runt det där, att folk köper den på Disney Plus, att det inte räknas in i hennes kontrakt. Enligt Disney, som vet det, de säger ju att det intäkterna hon får från Disney Plus typ motsvarar det hon skulle ha fått via bio eller något sådär. Det är väl deras försvar, som jag har förstått det. Å andra sidan så försvarar sig Disney också med att de säger att det var dålig stil av henne för att vi är mitt under en pandemi. Så jag menar, har vi de ursäkterna så, ja. Mm, ja. Alltså, det vet vi ska ju inte uttala oss. Vi har ingen aning om hur det där är. Ingen av oss är jävla bra på ekonomi, skulle jag våga på. Yeah, Team ScarJo all the way. Hata Disney. Man vet. Om vi säger så här, Disney är ju ökända för att köra över folk när det kommer till såna här grejer. Ja, jo. Så att liksom att de skulle försöka göra en sån här grej och komma undan med det, det liksom förvånar mig inte överhuvudtaget. Så att jag menar, visst, jag är Team ScarJo, och även om jag generellt tycker att, jag menar, skådespelare, de här storskådespelarna är ju överbetalda utav bara fan, men jag menar, det är ett kontrakt och har de brutit det kontraktet så, ja. Jag har inga problem med ScarJo liksom. Ja, men om man säger ett pandemiargument, då tycker jag heller att det är grisigare av Disney. Vad fan, ska inte folk få betalt då? Det är betalt de förtjänar när det är pandemi. Alltså, ja. Det är ett större problem än att Disney tappar någon mille av deras x antal miljarder de har på banken. Alltså, det var väl att visst hade de fått betalt en jävligt stor summa redan. Det var bara typ hon skulle få betalt antal 100 miljoner mer eller vad fan det var. Har ni några siffror på det? För jag har ju läst ju någonting om 76 miljoner på bio. Ja, det har gått ganska bra för den. Alltså, om man säger, alltså, för att det, under pandemi tror jag det har gått hyfsat bra för den. Men för, alltså, det som stod, den siffran som jag såg, den räknade inte med att på streamingservicen så hade den dragit in 60 miljoner. Den har dragit in drygt 350 miljoner, säger jag, på enligt IMDb:s siffror. Worldwide, 348 miljoner ungefär. Men där har du inte räknat med streamingen? Det vet jag inte. Det var senast jag såg det, så var det att de slår inte ihop de intäkterna där. Och det var ju någon grej angående den här lawsuiten med att hon kommer ju ändå få någon procentsats eller vad det nu var. De hade ju någonting, alltså. Mm. Det är så jävla Musse Pigg. Vad gör han med sina vänner? Exakt. Men alltså, jag läste också att den var väl den mest inkomstbringande Marvel-filmen på länge. Men sen så, alltså, än så länge så är det den lägst inkomstbringande.
Jag tror att den ligger, alltså Ant-Man, första Ant-Man ligger väl under, eller Thor The Dark World, eller vilken det nu är. Eller första Hulken till och med, ligger väl längst ner. Ja, jag hade förvånat mig att det inte... Ja, det kan jag tänka mig. Det var väl innan det blev den här gigantiska, ja, franchiset också. Mm. Ja, exakt. Ja, jag tror inte det går något jämfört med typ Endgame eller något sådär, så är det väl då, ja, inte en flopp, men det går ju fan inte bra. Men att det var en film som är under pandemin, så var det väl helt okej siffror. Jag förstod. Det är ju ändå sjukt att jämföra. Alltså, jag vet inte hur de, alltså de advokaterna på Disney är sjuka i huvudet. Det finns ju sådana som typ vaknar upp 5 på morgonen för att liksom typ skriva om rättigheter till någon sån här jättegammal tecknad grej från 20-talet, så att inget annat företag ska kunna använda det. Det är så. De har ju team på 100 advokater och så vidare. Så. Nej, men Hollywood Accounting är ju en grej, så det är ju griset också. Inte första gången och lär inte vara sista gången. Nej. Nej, jag får säga, jag hoppas att det blir en dominoeffekt där, att fler folk stämmer Disney. Det, ja, det var väl på väg att det var massa stålsar som bättre tänkte stämma. Jag vet inte om det var just Disney eller var det stämma. Ja, så det kommer med massa stämningar i alla fall. Så nu kommer vi se stämningar left and right, tror jag. Just det, vad fan. Emma Stone skulle stämma på grund av Cruella, var det väl? Ja, det är bra. Ja, så var det också. Det ryktades också om att, vad heter hon, Emily Blunt skulle hålla på 200 på grund av Jungle Cruise eller vad det nu var. Och det var väl inte lika säkert det, för den grejen hade väl tydligen varit så att det var väl The Rocks... Det var en samproduktion med The Rocks företag, eller hans produktionsbolag, så att ja. Det var väl inte så enkelt som att bara stämma Disney, för det var inte de som stod bakom hela grejen där. Och sen, den är ju en succé också. Vad fan, jag ser ju svin mycket jävla hype om den, och jag menar, den köpte jag också veckan efter, eller fan blir det, nej, månaden efter Black Widow. För grejen var att jag råkade ju betala 500 spänn för Black Widow. Jävlar! Alltså, jag skulle ju se den på Disney Premier Access, och då tänkte jag så, ja men på torsdagen, då betalar jag den här kostnaden. 249 spänn, skitbra. För då stod det så på Premier Access, det här kan du se just nu på Premier Access. Då tänkte jag, då ligger jag en dag före och betalar. Men inte fan gick det, för att dagen efter så stod det fortfarande, nej, du har inte betalat för den. Men du kan se Cruella som du betalat för. Vad är det för skit? Ja, så jag fick i alla fall lägga ut 249 kronor till. Så det var jättekul att betala pengar för att se en Disneyfierad version av Joaquin Phoenix Joker. Och sen alltså, jag blev så förbannad. Det var så nära att jag slängde laptopen i väggen igen. Ja, det där låter som min värsta mardröm, alltså. Men tillbaka till Black Widow då. Går det att prata om den utan spoiler, eller ska vi hoppa in i spoiler? Ja, men behöver man egentligen prata om att det är spoilers? Jag menar, alla har sett Endgame. Vi vet ju vad som händer med karaktären i slutet. Men den här filmen är liksom, det är en bakgrundshistoria och en ursäkt för att sätta upp en ny Black Widow som är ScarJo's lilla syster i filmvärlden, alltså. Det är riktigt det. Ja, sant. Det är inte så mycket. Men för den som inte vill lyssna på spoilers, så ska vi säga bara vad vi tyckte om den innan vi snackar om filmen. Får man väl stänga av här om man har lust att se. Och du stängt av för länge sedan, hallå. Aha! Avoya, vad säger du? Du är jävligt positiv till den här filmen, eller? Ja, alltså jag vill... Det är inte det sämsta jag har sett i hela mitt liv, där inte. Det är bra betyder. I hela ditt liv dessutom. Ja, men, om vi ska säga, jag gillade inledningen på filmen, de första 10 minuterna, så tyckte jag var riktigt bra. Det vill säga lite The Americans style. Men ja, sen blev det en typisk Marvel-film för mig. Den var inte en av de sämsta Marvel-filmerna, men det var, alltså, den hamnade i mellanmjölksträsket. Den hamnade, ja, vad fan skulle man placera där då? Är det Ant-Man-träsket eller är det... Ja, Ant-Man tycker jag, första Ant-Man tycker jag ändå är rätt bra. Men det är typ, den är några snäpp över Captain Marvel är, men den är ju definitivt inte lika bra som några typ, kanske typ första Avengers eller Iron Man eller så här, långt ifrån det. Så den är någonstans en sån där 4-5 av 10 film för mig typ. Alltså, vad sånt där. Jävlar vad långt, ja. Så det är definitivt mellanmjölk. Det är ingenting jag skulle säga, alltså, fruktansvärt tråkig, inte trägande
4 av 10, det är ju inte mellanmjölk. Det är sur jävla mjölk i så fall. Nej, men alltså typ så här medelbetyg. 6 av 10 då kanske. 4 av 10 kan vi ta medelbetyg. Men alltså 5 ser jag som ett medel. Det ser jag som medelbetyg. Så det ser jag som mellanmjölk. Det är så undermedel alltså. Ja, men kring där. En stark 4, svag 5 av 10. Alltså, underbart. Vad säger du, Jonsson? Jag är ju åt andra hållet det här, känner jag. Inte så att jag tycker att det är en fantastisk film, men jag måste erkänna att jag tyckte om den. Precis som Avoya så tyckte jag definitivt att den började starkare än den slutade. Men jag tycker att den håller egentligen om att se fram till sista akten, så kallar den, alltså när det kommer till Red Room uppgörelsebiten där, där tappar den. Men jag tyckte om början. Jag tycker det är riktigt bra skådespelarprestationer från ScarJo och övriga och sådär. Jag tycker hon är alltid intressant att kolla på i den här filmen. Jag tycker att hennes karaktär har inte varit så, jag har inte brytt mig om karaktär i de tidigare Marvel-filmerna speciellt mycket, men jag tyckte faktiskt att det var riktigt välgjort den här filmen. Sen tyckte jag att den första actionscenen som hon hade med syrran där de håller på att slänga varandra i väggarna in i den där lägenheten, tyckte jag var riktigt jäkla välgjord. Och det är väl det som är höjdpunkten när det kommer till actionscenerna för mig. Därför att efter det så blir det mycket mer Marvel, mycket mer CGI, mycket mer överdrivet och sånt där. Så att det känns som att den börjar jävligt starkt med filmen och sen så tappar den med tiden. Men alltså jag var ändå positivt överraskad. Jag hade förväntat mig alltså någonting i stil med alltså cringe-festen som är Captain Marvel. Men jag fick... vad ska jag säga, ett försök att imitera typ Mission Impossible fast i Marvel-universumet. Och jag tycker att det funkade betydligt bättre, jag tror det skulle göra i alla fall. Ja, vad säger du, Agro? Är du inne på, eller vem spår väljer du? Oh shit, jag har två vägar och... eller har du tredje spår kanske? Alltså, som experten här. Nej, men, som läsaren så, alltså jag minns ju Black Widow som Daredevils flickvän när Frank Miller skrev Daredevil. Och det var en av de första karaktärerna jag såg när jag började läsa Daredevil när jag var yngre. Det vill säga att det är inte jättelänge sedan, men alltså jag tycker ju om agentfilmer också. James Bond var en sån här film som jag och min pappa och farfar, no pun intended, bondade över. Sen så, jag menar, jag har alltid gillat den genren och alltid velat se en sån iskall, cool espionage-thriller i Marvel-miljö. Det har jag förstås fått via filmer som Winter Soldier och även Agent Carter. Inte Agents of S.H.I.E.L.D., för den kan dra åt helvete, den serien. Väldigt serie. Håller med om Winter Soldier. Där har ni, det ska vara eran sidopod från och med nu. Ni ska se igenom hela den serien och sen ska ni sluta med att ni skjuter varandra i huvudet. Den går typ fortfarande. Eller har jag tror att den slutar väl typ alldeles nyss, tror jag. Fan. Det är helt sjukt. Var det typ 7 säsonger sånt där, tror jag. 7 eller 8 säsonger. Det är Agent Coulson. Fy fan. Om man gillar honom i filmerna, då gillar man honom definitivt inte efter den serien. Men det är också, alltså, Black Widow i filmen har alltid varit liksom sån här coola bakgrundskaraktären. Sen så också, jag menar, fanns Scarlett Johansson, min tids sexsymbol i stort sett. Hur mycket de än säger angående hennes vackra rollprestationer i Woody Allen-filmer eller Flicka med pärlörhäng. Alltså hon gör inget annat än att se ut som en död fisk i de filmerna. Men, alltså, hon har ju fått skina nu de senaste åren. Alltså, hon är grym som Black Widow i Winter Soldier. Hon är grym i Avengers-filmerna. Kanske inte Age of Ultron, men hon är gravid där, så vi ger henne lite dispens där i alla fall. Jag förväntar mig väldigt mycket från den här filmen, just med att det skulle bli den sista avslutningen då, den sista svansången, no pun intended, för The Black Widow. Men den nådde inte hela vägen fram. Dock så blev jag underhållen. Så fan blev jag underhållen, för jag fick se alla de här roliga karaktärerna. Men det som gjorde en film som Black Panther så stark var ju att han var lite mellanmjölk huvudpersonen, men hade otroligt många roliga liksom, karaktärer runt honom. Det är lite av samma sak här, men jag hade väldigt gärna velat se mer av Black Widow. Varför hon är som hon är. Man skrapar på ytan. Det blir inte riktigt den här djupdykningen i hennes psyke. Vad hände med
Natasha Romanova eller Natalie Rushman eller ja, allt vad fan hon nu kallar sig. Sen också alltså, en grej som jag blev jävligt besviken på som fandom och alla läsare blev jävligt besvikna på. Taskmaster. Fan vad jag blev. Ja, just det, var kontroversiellt. Du säger så här, Taskmaster är alltså, vad heter han nu, Tony Masters eller sån här. Det är alltså en supermilitär som tränar Hydra, AIM, alla de här jävla goonsen i alla gäng. Och han är ju så jävla skillad med att liksom, han kan härma varenda jävel, vilket man då ser i den här filmen då med att han har en Captain America sköld, han har Black Panther klor, han har pilbåge som fan, slänger som Robin Hood typ, ja i alla fall. Men här att det bara reduceras till en robot. Sen så blir det en plot twist. Nej, det är en annan karaktär i under masken. Det kändes som ett hårt slag mot. Men vad fan, han är en jävligt rolig karaktär. Och här blev han ju bara någon slags läskig bakgrundsgrej. Ett hot som bara som dyker upp då och då. Men nej, det gjorde mig jävligt besviken. Men om jag ska bara bryta ner, eller bryta ner, jag har precis brutit ner det. Fuck, nu har jag druckit kaffe igen. fan. Jag blev underhållen, men jag förväntade mig mer. När filmen var slut så kände jag, fan, var det här allt vi fick? Var det verkligen allt vi skulle få om Black Widow när hon fick sin tid skina? Jag menar, vad fan. Thor får sin fjärde film snart. Och här, det här är vad hon fick. Det känns som en jävla besvikelse på det sättet. Ja. Nej, jag förväntade mig mer, men sen så det är svårt att leva upp till en sån franchise. I och med att många filmer, eller många, alltså hela, alla jävla filmföretag försöker hitta sin franchise. Jag menar, Disney är ju, eller Disney och Marvel är ju liksom den stora guldkorn, eller ja, vad man nu ska säga, men, eller guldmusen för den delen. men det är så svårt att leva upp till filmer som Winter Soldier, första Avengers eller liksom Endgame, Infinity War. Det kan ju bara falla platt. Jag menar, det här var ju en hyfsad landning, men inte alls vad hon förtjänade bättre faktiskt. Nu är avsnittet slut, va? Exakt, tack för det här avsnittet. Tack så mycket. Ja, men det jag står med på med Taskmaster, det är att det låter som en tv-shop-pryl, karaktärens namn alltså. Alltså, Taskmaster var, han är en sån som liksom alla liksom typ i Marvels maffia, så de anlitar honom för att han ska få saker gjorda. Och grejen är att han ser ganska obehaglig ut, eller han ser lite ut som Skeletor, det är bara en dödskallemask. Men här var, alltså designen tyckte jag var väldigt bra, förutom att de hade tagit bort hans vita mantel. Det var den enda. Men de fick med svärdet och skölden. Scenen där de Black Widow och Taskmaster möts på bron. Det är ju en sån. Det är så löjligt att säga ikoniskt angående saker och ting. Men hans, eller ja, Taskmasters rörelse att hoppa över sin motståndare samtidigt som han skjuter och Taskmaster håller skölden framför. Det är Taskmaster. Det är exakt så som man gör. Jag var ju inställd också på en Bond eller Mission Impossible-rulle, och första typ 3 minuter jag tänkte, fan, det kommer vara en spionthriller i Marvel-universumet men det tar typ, efter de där 3 minuterna så kastar David Harbour i väg ett tåg som att det är en vante eller en tågvagn eller fan det var, och tänkte, okej, det här, de måste ha med de grejerna, alltså det går inte att vara en grundad film så att säga. Så jag tycker faktiskt att jag tappade lite i början där, måste jag säga. Men kom in i den eftersom. Och jag tycker att, som ni säger, jag tycker det är synd att den här filmen görs nu. Det hade varit bättre om det hade varit fått en riktig origin story. För att nu tycker jag man inser hur mycket man kastar bort Black Widow-karaktären egentligen. Alltså, mer intressant än de flesta andra karaktärer som har fått filmer och så vidare. Och fan, Ant-Man får 2 filmer och så vidare. Ja. Så, men i slutändan mellanmjölk. Men det är bra betyg för Marvel-filmer i min mening. Så den hamnar ändå på övre halvan. Men
Captain Marvel och som vad jag jämför med, den är ju cancer. Den är ju längst ner på min lista, tror jag, tillsammans med Avengers Age of Ultron möjligtvis. Alltså Captain Marvel är definitivt sämre, det tycker jag också. Den är ju typ 2 av 10 eller 1 av 10 eller något, men den här tycker jag tycker fortfarande inte den här var någonting att hänga i granen, så att säga. Jag skulle säga att alltså, det är ju, angående Captain Marvel, så är det ju att det är väldigt mycket, det är förstås inget jag kan relatera till så, men det här med den väldigt bleka girl power sensmoralen i det. Och jag menar, det är ju lite så, om man tittar på den här, så om Captain Marvel handlar om att om girl power, så handlar den här mer om att fy fan vad män kan vara elaka mot kvinnor. Jag menar, det var ju liksom det här med Red Room och Dracov, att det är en äldre man som kontrollerar en massa unga kvinnor. Och att exakt. Det stämmer, vad ska tycka och tänka i år också. Ja, det finns ett budskap där, så att säga. Ja, men alltså jag tycker att jag håller med om det, men jag tycker väl att skillnaden där är ju att här känns det ju faktiskt som att det finns en film som inte är strukturerad runt specifikt det meddelandet, kan jag tycka. Captain Marvel kändes liksom att det var det enda som de ville säga. Det är ju det som är grejen där. Där fanns det ingenting mer att ta i. Här finns det ju faktiskt någonting som är annat än det också. Jag vet inte om ni har lyssnat på så många diskussioner om filmen, men det är mycket Harvey Weinstein-snack om den här. Och att Dracov är, alltså Ray Winston, han ska ha härmat Harvey Weinsteins både utseende och jag vet inte, rörelsemönster till i den här rollen. Jag har inte hört någonting om det, men när jag såg film så tänkte jag faktiskt, fan, det här är Harvey Weinstein grej alltså. Fan vad sjukt. Det är ändå, för det är alltså, det fanns ju en tid när ingen kunde göra någonting åt Harvey Weinstein, som typ så på filminspelningar och så, men nu är det ju andra tider då, nu när han är halvblind och har diabetes och covid inne i fängelset. Det är väl han och R. Kelly och Bill Cosby som sitter och spelar kort tillsammans. Jag släppte sitt Bill Cosby ut nyss, eller vad fan? Ja, okay. Nej, men han ska väl släppas ner i en tigerkula, eller det blir väl som i Midsommar, halvspoiler där, det blir så ättestup, eller vad fan heter det? Precis. Den filmen är enbart rolig för den, på grund av den scenen. Se den bara för ättestupan. Det är fan familjehumor. Det är så man firar midsommar. Men nej, men som sagt, att ja, de formade liksom Dracov som är en originalkaraktär bara för att som binda ihop det till den här Loki-grejen som sägs i Avengers, när Scarlet, eller vad det, Black Widow förhör Loki, och han säger liksom där, Budapest och Dracovs dotter, säger han där. Nej, men det som saknas med den filmen, det var ju att någon sa Excelsior my widows och så vidare. Men det är ju bra också att vi får ännu en film där vi får reda på vart någons kläder eller väst kommer ifrån också. Att man får backstoryn på den. Alla hade ju funderat på det. Det är ju inte en sån där väst som man bara kan gå in och köpa i vilken affär som helst. Det är en Army Surplus väst, vet du väl. Men de finns inte överallt. Jag tycker det är en most generic väst också, alltså. Men den har ju sentimentalt värde då, eller något sånt där. Det är affektionsvärde, du vet, den kommer att gå i arv till hennes barn som hon inte kan få, men ja. Till hennes hundar eller något. Fan. Ja, det är magiskt tycker jag, att bygga filmen runt backstoryn för klädesplagg. Det är underbart. För var det inte i Solo-filmen där Han Solo och hans tärningar fick väl backstoryn på? Ja, men var det inte västen också? Fan. Jo, jag såg aldrig klart den filmen. Den var för dålig. Hans byxor kanske var. Det var hela hans garderob, vilken backstory. Ja, han har ju tydligen haft samma kläder sedan han var 13 år, karaktären. Samma här. Ja. Ja, det är vanligare än man tror faktiskt. Ja, ska man inte bara ha ett plagg? Det är samma märke, inte samma plagg, samma märke. Nej, man ska ha plagg, herregud. Man älskar det Simpsons-avsnittet när Homer äter sin garderob och så hänger det bara vita skjortor och blåa byxor igång. Vad ska jag välja idag? Det är väl på den nivån.
Nej, men nu varnar vi för spoilers då. Spoiler alert och så vidare. Nu pratar vi fritt. Det var ju inte nödvändigtvis vara spoilers, men vi tar ingen hänsyn till om det skulle spoilas någonting. Spoiler alert! Spoiler alert! Spoiler alert! Och då vill jag ju börja med att spoila skiten nu att Elaine Benes har en cameo i den här filmen. Och säger ett stort vem? Seinfelds magiska karaktär. Ah, okay, ja, okej. Ja. Hade du sagt Julia Louis-Dreyfus då, jag vet inte vad det var. Ja, just det. Kristin skulle han sagt. Ni som såg den, kanal 5. New Adventures of Old Christine. Ja, var det den sitcomen? Hon... Ja, den fick la 3 säsonger. Hon var gift med Agent Coulson. I verkligheten? Nej, i serien. Nej, de hade gjort slut och så var det snack om. Han hade skaffat en ny fru som hette Kristin också. Så det var bäddat för både humor och konflikter. Och kanske lite tårar. Men ingenting som jag... Tårar var det, för jag grät när jag såg det. Fy fan vad jobbigt det var. Jag bytte kanal snabbt. Låter som en mag. Jag tror jag sett något avsnitt där, men jag kan inte säga att jag har följt den riktigt. Nej, men det var ju hon. Det sägs att hon var skådespelaren som bröt Seinfeld förbannelsen med att klara sig efter det. Men hon hade typ en sitcom som gick åt helvete för. Sen hade hon den, det gick hyfsat bra för den. Och så hade hon VIP som blev en jävla succé. Och nu är hon då insyltad i den här. Och jag blev ju helt till med första gången jag såg karaktären. För att, jag vet inte, har ni sett Falcon and the Winter Soldier? Ja. Oh. Nej, jag har inte det. Så jag hade ju ingen aning om att hon ens ingick i det här franchiset. Och hon är ju, hon anlitar ju US Agent karaktären då. Spoiler där också för den delen, men i alla fall. Så hon verkar ju då styra upp. Alltså jag känner ju till Contessa, karaktären Contessa Valentina. Det är ju egentligen i Furys gamla spionflamma. Det första numret av Agent Fury, eller vad heter han, Nick Fury, Agent of Shield. Då är det ju liksom en het scen mellan dem, om man säger så. Där är mycket som är implied. Till exempel en telefon som sätts tillbaks på sitt munstycke, eller ja, i alla fall. Hon är ju då alltså... hon kallas för Madame Hydra. Det är ett av hennes öknamn. Men hon är också älskarinna till Dr. Doom. Så jag hoppas ju verkligen att det kan bli så att vi får se Dr. Doom på riktigt. Men det hade varit en jävligt konstig liksom, att man bara slänger med Elaine så här. Bara för att vi ska, alltså kommer det typ så här Michael Richards, det säger Kramer, han spelar Dr. Doom, det hade varit något. Jason Alexander. What's the deal with Hydra? Ja, det var ju magiskt som vi fick en Seinfeld spin-off i Marvel spin-off. Ja. Why? Tony Stark, why? Nej, jag vet inte. Det är en karaktär som heter The Ass Man. The Ant-Word, vad sa du? Ass Man. Ant-Man heter han, inte Ass Man. Det är en helt annan genre, förstår du. Ja, det var jävligt smalt Seinfeld-skämt där. Det är väl en doktor. Just det, nu fattar jag det. Just det, The Ass Man. Ja, nu fattar jag. Som har en regplåte. Ja, vi behöver inte gå in mer på det. Det var ett jävligt obskyrt skämt. Jag fattar, men jag fattar det. Alltså fan, alltså det är ju Seinfeld jävlar. Så jag har inte kollat på, jag har sett det på 15 år. Det är ju fortfarande kul liksom. Men fan, det är jävlar. Folk som anser att det är Bibeln 2, det fattar jag. Ja, det är Bibeln 1 för fan. Ja, det låter bättre. Nej, men nog om Seinfeld. Granste, har du något speciellt som är värt att ta upp här i från den själva filmen vi ska snacka om idag, Black Widow? inte Seinfeld. Inte Seinfeld som jag har sett typ 4 avsnitt av. Alltså jag vet inte, det känns inte som att det är jättemycket spoiler-grejer egentligen att ta upp i den här filmen. Alltså, än en gång, jag kommer tillbaka till det här att den blir
sämre och sämre ju längre den går. Alltså det. Den här filmen hade ju vunnit på att vara mer lågmäld, alltså spionthrilleraktig så att säga. Och jag känner att första hälften, om man säger så, det tycker jag ändå funkar väldigt bra. Men sen efter det, när jag känner att nu måste det bli en Marvel-film och bli precis som alla andra Marvel-filmer och få de här liksom gigantiska actionscenerna och hela den biten, och tappa den här filmen och så in i HVT för mig, känner jag. För jag tycker att alltså, allt det som de gör lågmält tycker jag är riktigt bra. Det är bara stegringsbiten som faller platt för mig alltså. Jag håller med till 100% där, för att jag tänkte också, alltså det ska vara typ en slags origin story för den här karaktären och så vidare, men de kan ändå inte hålla sig från att the world is at stake. Alltså man behöver inte ha så jävla stora stakes i den här filmen. Nej, precis. Alla kvinnor i hela världen ska bli hjärntvättade av Harvey Weinstein liksom, alltså. Ja, men det är den bästa, vad heter det, den bästa repliken där. När han säger att I'm gonna take over the world with the one thing there's too many of: young girls. Like, oh. Okay. Subtlety, dude, subtlety. Exakt. Åh, fy fan. Det hade ju räckt med något slags spionhistoria, bara kretsa kring karaktären. Det gör väl i och för sig, med tanke på att hennes syrra var någon slags microchips hjärntvättad person. Jag läste på Wikipedia också bara att ja, de var ju tvungna att komma på en skurk som skulle funka, för att det skulle vara ett hot, men det fick inte vara för stor grej så att folk skulle känna till det, trots att de aldrig hört talas om det i senare filmer och sådär. Alltså det enda jag tänkte på när jag såg den här filmen, då är att liksom, alltså han har en stor jävla sak som flyger i luften och som kraschar, och ingen har hört talas om det. Cloud City. Ja, men precis, alltså what the fuck. det är som att alltså, alla som här, alla saker som är så extrema så det liksom, det är inte ens tillstymmer sig att vara närheten av realistiskt. Det är så vardagligt i den här filmvärlden så folk reagerar inte ens på det. Och då sen samtidigt så har vi liksom spin-offen då, som vi pratade om tidigare, nämnde tidigare, Falcon and the Winter Soldier. Där liksom flera avsnitt handlar om att de typ kör bil med varandra och blir sura. Och det är liksom, okej. Okay. Det är liksom mindre stakes i den serien som egentligen borde ha mer stakes än den här, tycker jag. Det är jävligt omvänt. Fan, jag vill krama dig för att du sa det. Du satte det rätt på fingret på pulsen. Fy fan vad glad jag blev. Nej, men exakt. Fan vad jag håller med. Jävlar. Äntligen. Jag är inte ensam för första gången. för humors skull, för att uppnå humoristisk effekt, så såg jag filmen Red Sparrow och tänkte, det där måste ju vara liksom ett spec-script som har gjort. Och så blev det ingen Black Widow-film på det. Men så upptäckte jag att okej, men nej, det är alltså en filmatisering av en rysk spionroman. Och men när man tittar på den och tittar på serier som Americans och Salt och Anna och alla de här filmerna, då är det ju, det handlar mycket om så kallad honeypot espionage med kvinnor som är liksom tränas till att liksom kunna förföra och döda och så vidare. Men alltså när man ska göra en Disney produktion på det hela, så blir det också så jävla, alltså jag tyckte inte någonting av liksom spiongrejerna som presenterades, förutom det i början, det var lite sådär Americans över det. Men det var som inget unikt ändå. Jag ville liksom ha det lite mer liksom, vad ska man säga, men Tinker Tales of the Spy, eller ni var inne på Mission Impossible typ sådär. Liksom något mellanting mellan det som liksom mörka spionfilmerna och det mer underhållande, mer liksom popcornaktiga, vad heter han, Ethan Hunt liksom. Men här får man liksom, jag menar fan, det stör mig som fan att okej, det visar sig att det finns flera Black Widows. Vad fan gör hon så jävla, vad gör liksom, varför är Natasha Romanoff så jävla speciell nu när det verkar finnas 30-40 stycken andra som springer runt i Budapest och löjlar sig? För att hon har bott i USA. Ja, det är för det. Okej, hon kan äta peanut butter and jelly och få hångla med Captain America som inte har pussat någon på 70 år och så vidare. Men
fan, alltså det kändes också som en sån jävla koppat med att okej, okay, Black Widows Red Room grej finns. Och att okej, okay, de är fortfarande under kontroll av den här jävla fläskpaddan Dreykov eller Harvey Weinstein. Ja, men alltså, om vi ska prata om cop-out så här, jag vet inte om det bara är jag som tycker det, men den största cop-outen här måste ju vara att hans dotter är Taskmaster. För det finns ingen orsak till det annat än att de kan inte ha Black Widow som har orsakat att en unge dog. Mm. Alltså det är ju den största cop-outen här. Och det är det som är, alltså det är väldigt typiskt för det här Marvel-grejerna, alltså att de introducerar någonting men de skrapar bara på ytan för det, för att det får inte bli för mörkt och för allvarligt. Det hade ju varit mycket mer intressant om hon hade orsakat det här, om ungen hade dött och vi fick veta att hon liksom, det här är inte första gången hon gjorde det som hon var tvungen att göra för att liksom ro uppdraget i hamn, om man säger så. Det hade varit mycket mer intressant, men här är det liksom som att alltså hon trodde att hon var ond, men egentligen var hon inte så ond som hon trodde att hon var, och då är allting okej i slutet. Ja, men det, samtidigt så kolla liksom hur många Hydra-agenter hon dödat i alla de här jävla Winter Soldier-filmerna, eller de här ryssarna typ i alla filmer. Alltså det är ju fängelsegrejen, är det, bara det. Exakt. Alltså men, där vill jag ha en Kevin Smith-diskussion. Alltså de mördar ju ett helt fängelse. Alltså det måste ju vara oskyldiga vakter som bara vill få mat på bordet till sin familj. Det måste ju vara hemma och äta sin borst och dricka sin vodka. det måste vara oskyldiga familjemedlemmar som kanske är på besök för att träffa deras sviniga släkting som har gjort något hemskt. Och där det måste vara någon rörmockare som har kallats dit för att laga ett tras i toalettstol. Helt oskyldig. Men vad säger ni? Får de skylla sig själva att de befinner sig på ett fängelse? Förtjänar de att det? Eller finns det något problem? Alltså vad fan. Det är ju, jag tror att det där är ju lite som det är lite som ett superfängelse. Lite som de har det näst. Man har Ursa från Sovjet Super Soldiers dök ju upp där och får armen avbruten av Guardian, Red Guardian. Det är alltså en X-Men-skurk. Jaha, okej. Okay. Jag har inte koll på de här grejerna. Så. Nej, det, alltså han ingår i en grupp med ryska X-Men-skurkar. Så det är han och så är den här Omega Red som slåss mot Wolverine hela tiden. Och så är de ett jävla gäng. Ursas grej är att han är en björn. Därav namnet Ursa. Du är björn. I alla fall, vad jag skulle säga. Nej, men jävla det här med vad fan får man för bild av Ryssland? Det känns som en så jävla klyschig grej med de här ryska spioner och det är vodka och det är, ja, vem fan, Vladimir Putin kunde ha varit med på ett hörn där också. Vi är tillbaka i Bonds spelplan från typ 60-talet, det är det. Men det var ju verkligen så, och det fanns en blinkning där de till och med kollade på en Bond-film med Jaws-karaktären där. Ja, det är Moonraker, är det? Moonraker, okej. Okay. Subtilt. Ja, men det visar ju vilken jävla nivå de lägger det på. De lägger det på Roger Moore 007. Alltså, det är ju Disney överlag egentligen. Det är ju liksom där. Det ska vara underhållande och pajigt. Men som du säger, ryska dialekter som du nämnde, det var ju något jag stod med på. Alltså, de pratade perfekt engelska i början av filmen. Sen kommer de till Ryssland och börjar de prata ryska och ryska med brytning, eller engelska med rysk brytning. Och resten av filmen så pratar de engelska med rysk brytning. Harbour och vad fan, Long Vice och alla de här. Alla utom Black Widow. Alltså varför i hela helvete ska de gå runt och bryta på ryska om de inte behöver? Och varför, och om de nu måste bryta, varför pratar de inte bara ryska? Enda gången som jag tyckte var övertygande var ju när lilla Natasha Romanoff, vad är det, Milla Jovovich, den yngre, när hon börjar gapa med pistolen i handen. I början där när de hotar lilla syster. Just det. Är det att hon kan väl prata det på riktigt. Jag tror att hon, det är hennes andra språk liksom. Ja, alltså det stod på IMDb:s trivia i alla fall att en av orsakerna att hon fick rollen var att hon kunde snacka ryska redan så. Mm-hmm. Det har ingenting att göra med att mamman har en jättekänd zombie-franchise på bio. Fan, eller att farsan är världens bästa regissör. Steven Spielberg.
Det slår mig i hjärtat att du skulle skämta om den saken och att du skulle kalla Steven Spielberg för världens bästa regissör. Båda de sakerna. Spielberg. Hur mycket skit han än producerar nu så är det finns inga regissörer som går att jämföra med honom nu. Tyvärr är det så. Jag menar, titta bara på Blockbuster som är liksom, genomslagskraft överlag. Fast det är ett helt annat avsnitt. Det är ett helt annat avsnitt. Vi tar det nästa gång helt enkelt. Ja, det ska vi göra. Vi ska göra Spielberg special. Ska vi prata om Duellen? Det blir en rolig film. Han har trots allt gjort Jaws. Det får man igen. Ja, Närkontakt, Schindler's List, Jurassic Park, Catch Me If You Can. Slå den. Ja, det är en lätt slå den. Ja, det är ytterst lite Ryssland som ändå är med i den här filmen. Jag menar, hade de stått på Röda torget så hade det varit lite mer. Fast det är ju förstås omöjligt att filma det med tanke på det rådande klimatet. Inte pandemin, utan jag menar, ofta låter de polisen åka till USA. Eller är det till Ryssland filma? Ja, exakt. Ja, vad är det för typ av film? Ja, vi ska smutskasta risser och göra de här stereotypiska varianterna av ert folk någonsin. Ni är skurka och dricker vodka. Exakt, vad mer behöver ni heta? Ja, sitt. Alltså när det är den här amerikanska kärnfamiljen, fast de är ryssar och dricker vodka runt ett bord. Och det är lite sådär klassiskt familjetjafs mellan dem. Det är ändå jävligt, jävligt. Det är som att gå in på en fusion-restaurang och se den scenen. Och sen så det här med där tjock grisen som kommer, det var lite lustigt tyckte jag. Jag åt inte fläsk på 5 dagar efter att ha sett den fina sympatiska grisen. Den var ju så jävla CGI, men den hade mer skådespelartalang än den här jävla soppan som var med i Captain Marvel. Ursäkta, hoppar jag på henne. Ja, grisen där, det var... Ja, alltså man får lite flashbacks till kärnkraftfamiljen nästan. Exakt. Sin nedkalning och så. Ja, det är magiskt. Ja, fy fasiken. Ja, men på tal om språk, var det någon annan som kände att det ryckte i hjärtat när de snackade svenska i 2 meningar? Ja, just det som skulle vara norska. Ja, det var norska med amerikansk brytning, eller vad? Ja, svenska, de snackade ju... Så, det var ju typ en replik på svenska. Vad var det? Och Avengers är fortfarande borta. Nej. När de är i Budapest. När de är i Budapest. Så de där Black Widows ska jag heter jagar. De säger ju. Den svenska Nanna Blondell säger. Uppfattat att jag följer efter dem. Eller någonting åt det hållet. Where are we trying to get? Motorbike! Inside of the building! Uppfattat att jag förföljer. Vad fan säger. Nanna pratade svenska i den. Jävla. Jag missar den. Jag missar helt alltså. Herregud, ni döva. Jag trodde med den här norska jävla radion. Nej, inte radion. Nu måste jag se om den bara för att höra en annan prata svenska. Det är vad jag har gjort sedan jag såg henne på Netflix för några veckor sedan, men ändå. Ja, jag har varit lite överraskad faktiskt. Kom som mitt i där också. Men alltså, jag minns ju när MTV slog över till svenska och hon var en av programledarna där. Och att se henne så är det i alla de här sketcherna på YouTube och sådär, Netflix-filmen och så vidare. Och så bara dyker upp här, vad fan. Och så pratar om svenska får jag höra. Det här måste, jag måste se om det här direkt. Direkt, avbryt inspelningen. Jag ser det nu. Nej, avbryt. Stopp. Cut the camera. Mamma Blondell, ja, vilken legendar. Känd från Hassel. Men på tal om andra agenter och så, alltså angående den stora plot, eller en av de stora plottwisterna, det här med Dreykovs dotter och så, jag var ju lite inne på det här, jag vill ju föra den här tesen om att Hollywood slänger ut kvinnor efter 35 och så vidare, men Olga Kurienko spelar ändå huvudrollen, kvinnliga huvudrollen i den andra James Bond-filmen, och här så reduceras hon till 2 repliker och att man får se henne ta av en mask i stort sett. Jag måste säga att den stora förvåningen här, det var att de faktiskt hade gjort lite makeup så hon vart inte snygg så att säga. Ja, det var som Buttericks latex R har de gett henne. Ja, men det var mer jag trodde att de skulle göra. Jag trodde att det skulle vara en sån där okej, hon ser helt normal ut, men vi vet att hon var med om en explosion. Ja, jag hade gärna sett liksom mer
brandskadeoffer. Hade halv ansikte bränt, fast det är förstås DC Comics använder det i sina Warner Brothers filmer, så det kan man inte använda. Eller, jo, kan man. Ingen som har satt... Ingen som är ensam rätt på brännskador. Exakt. Fan, nu gav vi dem en idé. Tredje gradens brännskada appears in courtesy of Warner Brothers och DC Entertainment. Nice and high permission. Det med brännskador nu älskar jag ändå. Alltså, hon har, man ser när hon är barn så ska hon bara slukas i den här. Hon står ju mitt i när bomben exploderar. Och så säger vuxen ålder, det är typ ett ärr i pannan ungefär. That's it från en jävla bomb som slukat den. Ja, men fan, när lillsyrran får den där jävla helikoptermotorn att typ explodera när hon står bredvid den och typ ingenting är ens fel sen. Hon har inte ens liksom blodad ansikte eller någonting. Det är inte ens näsblod. Nej, men nu när det helikopter där, jag störde mig på att alltså du kan skjuta 2000 skott i en helikopter och den går fortfarande att köra. Jag vet inte. Det var jävligt mycket sådana scener. Det var inte ens funktionell. Sen så får man ju ha suspension of belief när det kommer sådana här filmer. Eller suspension of disbelief, eller fan heter det nu. Det är som den här insatstransportvagnen som Taskmaster kör. De ska inte gå så snabbt heller, men han kör ju den som om det vore en EPA-traktor i stort sett. Det är den där Fast and Furious på Budapest gator. Jag tänkte, vad jävlar, vad fan är det här? Jag bara exploderar in på gatan. Men det var en sak jag stod på den här filmen också, som är avskyr, som är, blir vanligare och vanligare tyvärr. Det är att man kan inte ens ha en riktig biljakt, utan det måste vara en CGI-biljakt där motorcyklar och bilar studsar som att det vore PlayStation 2. Alltså... Den bästa konsolen. Exakt! Är riktigt uselt, och jag stod mig även på att fighting-scener var så mycket CGI också. Det är ingenting jag är ett fan av. Jag påminner Granström om CGI-scener i Blade 2 när de två ninjor hoppar upp i lampan. Ja. Oj, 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 nu är det nu är det flaggdag här i byxorna. Ja, nej, men alltså, jag håller helt med där, Kent. Och som sagt, alltså, den bästa action-scenen i den här filmen, det är alltså när hon slåss med syran där i det första typ 15 minuterna där i lägenheten. Det är den bästa action-scenen i den här filmen, tveklöst. Ja, för att den är för det ser ut som två personer som faktiskt slåss. Exakt, den här på bron är ju värsta exemplet när jag använder det av CGI. Alltså dessa rörelser ser ju bara ut som... Ja, det är en cutscene på PlayStation. Det var min favoritscen av fighting-scenen. Ja, men alltså, den hade ju kunnat vara... Det är det som är så tragiskt med den. Att den hade ju kunnat vara jävligt cool. Eller den är ju som cool, men den förstörs ju av att man använder CGI. Alltså då är det bättre att klippa och så får vi säga att Black Widow håller sig fast i sista stenen på bron där, istället för att vi måste ha någon CGI där hon liksom man får säga när faller ner direkt och greppa taget och sånt där. Alltså, ja, jag tycker jag förstår så mycket, alltså, det tillför ingenting heller. Jag fattar vad jag menar. Alltså, i en vanlig film där stenen ramlar och så har de klippt och så har man fått se henne hänga vid i sista stenen eller vad fan det var, någon höll fast in. Men nu ska CGI göra så att vi får se henne ramla hela vägen ner och greppa i samma katt, så att säga. Tillför inte skit. Det här faktum att Nanna Blondell pratar svenska, jag måste se om den här filmen. Du har inte sett den, alltså. Hon har levt i mitt huvud rentfritt sen du sa det. Jag använde moderna uttryck som ungdomar använde på Instagram. Det gick så där på svenska. Men jävlar vad... Ja, i alla fall, ja, jag ser om den här filmen nu. Det är annat till att de slaktade den Nirvana låt i introt och förut. Ja, för fan, det ska vi inte ens prata om Marvel och Nirvana. Det går inte. Det gjorde de ju fan i Captain Marvel också. Och det stämde ju inte ens tidsmässigt. Hon försvann 89, den låten kom fan inte ut. Vad det kom as you are. Den kom ut 90 någonting. Ja, det är jävligt. Ja, anakronistiska missar i film. Det är det värsta jag vet.
Alltså, jag kan väl hålla med om att det var väl kanske inte någon jättespektakulärt bra cover, men fan, alltså folk måste släppa det här med att Nirvana är någon jävla helig ko. Alltså, Nirvana, det är ju, det är sån musik som du hör på i den här typen av filmer. Det är ju det. Det har ju blivit det. Det är ju samma sak som i Jungle Cruise när de spelar Nothing Else Matters i soundtrack. Eller i kolla på. Det är fan en bra version av Nothing Else Matters. Oj. Jag tyckte det passade. Det var fan grymt. Jag tyckte det var typ hur kul som helst. Nothing Else Matters i Jungle Cruise. Jag blev chockad. Jag måste se filmen bara för det. Ja, men i den här filmen saknar jag förstås Beastie Boys Sabotage. Ja, det hade varit något. Ja, det var det episkt. Det hade varit Star Trek. Okay, ja, precis. Star Trek Beyond. Star Trek Helpverse heter det. Men folk hatade filmen på förhand bara för att de hade Beastie Boys Sabotage i trailern. Det var någon. Jag hatade den ändå för fan Beastie Boys. Det jag säger bara, nej, fan, jag gillar Beastie Boys. Det var ju en rolig touch på det hela. Det fan. Ja, det var magi, magi. Ja. Har någonting att säga kring att man ska sympatisera med terrorister som vill en sleeper cell i USA då, eller? Ja, precis som i Good Will Hunting så får man väl säga det. Det är inte deras fel. Det är inte deras fel. Det är inte deras fel. Nej, ska jag så den är järnfettare. Jag tycker bara att det är lite tråkigt i och med att alltså, det är ju en typ av trop nu med alltså, Ryssland, hur Ryssland porträtteras i västerländsk popkultur överlag, det är ju som ballett och vodka och det här med björnar och löjligt. Och så är det här med, oj, det är sleeperagenter i USA som placerats från boarding schools i Ryssland. Mm. Jag menar, det här är en sån jävla tuggummi hubba bubba version av det konceptet. Och det känns bara så, jag vet inte fan alltså. Jag sitter och blir frustrerad, mina herrar. Hur ska vi komma vidare? Alltså det är Ja, men det känns som att alla stereotypiska grejer kring ryssar som du säger har stoppats in i den filmen. Mm. Och det kan ju bli kul, men det känns ju bara pajigt här, måste jag säga. Problemet är väl bara att den här filmen känns 50 år för sen för de stereotyperna. Ja, det är ju så att kalla kriget är ju fan över. Jag menar, fan. Då kan man lika gärna kolla på 007 i så fall. Det är väl därför han Gunnar Relin tyckte de var så jävla bra. Han jämförde med Roger Moores 007-filmer. Det är de dåliga 007-filmerna. Det är ju de som apar efter trender. Men som serietidningsexpert, vi har slagit fast det nu. Jag är nyfiken på den här ryska Captain America. Vad heter han nu? Red Guardian. Ja, Red Guardian, för fan. Jajamän. Han var en del av de Sovjet Super Soldiers. Och han får Erskine-serumet, som det kallas i filmerna. Han får det ungefär samtidigt under pågående världskrig. Sen så, flera år senare, så hamnar han i... Han åldras ju inte heller då. Det är exakt samma typ av serum. Så han är ju precis som Steve Rogers. Sen så träffar han Natasha Romanova. De gifter sig. Det är inte att det här bullshitet med att de är sleeper agents och någon sån där what are you doing step dad grejen. Det existerar inte. Liksom. Så han är en bra mycket häftigare karaktär i serierna. Bra mycket intelligentare. Och han har ingen ölmage som man kan inte relatera till honom riktigt. Nej, det är väl mycket av det som slängs rätt över rätt i sjön bara för att man ska kunna sälja actionfigurer och folk ska tycka att det är lättsmält underhållning. Det är det som jag tycker överlag är problemet med MCU, med att det finns så mycket serietidningshistoria att hämta från, men så väljer man att bara liksom slänga bort flera liksom grundpelare för att kunna sälja några affischer och så vidare. Jag menar Iron Maiden, det vill säga mamman, karaktären Milena, som är en Iron Man-skurk. Det är också en jävligt, jävligt ball karaktär, men det är inte mycket man får se av henne. Hon har de här jävla CGI-grisarna som hon leker med. Och det är för jävligt, mina herrar. Hennes karaktärsnamn, Iron Maiden.
Ja, det är en gammal tortyrgrej man satte folk i dem för. Sen så finns det något band här för mig som heter något sånt. Ja, fan, Up the Iron, så att det är karaktärsnamn. Fy fan. Ja, det är den bästa karaktären i Marvel-universumet då, helt enkelt. Jajamän. Ändå som hade varit bättre än hon hade hetat Bruce Dickinson. Men det var väl det som var namnet, Milena Bruce Dickinson. Var väl... Codename Bruce Dickinson. Ja, men det höjs ju genast betyget på den här filmen, måste jag säga. Mm-hmm. Så nu är den på 1. Exakt. Ja, men nu passerar den här Voyage 4 i alla fall. Finns det så mycket med... Ska vi ta slutet kanske? Och en credit senare kan väl baka in i ett. Som sagt, upplagt för ytterligare en film. Eller film storyline. Ja, det är ju en lead in, ska vi ta på det i förväg. Men det är ju en lead in till Hawkeye som kommer som serie i höst. Eller typ i oktober, november. Ja, det var ju... Jag skrattade högt när de drog fram bilden på honom. Där i, det var det en credit scene, va? Ja. Typ, ja, vad säger som att jaga den som var ansvarig för Natasha Romanoffs död. Och så visar en bild på den jäveln. Jag tänkte, vad fan, dog inte han i... Men han lever kanske. Ja, han lever. Han lever ju för att hon dog. Men de slogs ju om vem som skulle få dö. I den dummaste scenen i filmhistorien. Ja. Ja, verkligen. Scenen i filmhistorien. Okej, okay, jag minns inte att de var med i Mindhorn. Fuck you, bitch. Filmens svar på cancer. Filmens svar på Bruce Dickinson. Jag gick in bara för att... jag gick faktiskt säkert på YouTube för att kolla in den där scenen igen. Bara för att påminna mig om hur fan gick till. Och det var ju uselt. Men det var någon som hade kommenterat ganska kul. Typ... vad fan var det nu? Ja, vad fan heter Scarlett Johanssons syrra i den här filmen, vad hon heter. Borde ha sett det här klippet innan de började jaga honom. Det är internetmeme angående den som är responsible for your sister's death. Och så var det en bild på Musse Pig. Jag kände, okej, jävla alltså, Florence Pugh eller Jelena kommer jaga Disney-koncernen nu. Det känns jävligt speciellt. Och Disney-koncernen kommer sända det på Disney Plus. Fan, ja, det var betydligt roligt. Det kommer att bli en sån här Marvel kommer att göra en crossover med verkligheten. Ja, för fan, vad säger en CGI Musse Pig jaga fatt och döda Scarlett Johansson igen. Ja, fan. Nej, men jag skulle faktiskt kunna tänka mig att se mer av det här universumet. Men jag hade den känslan i typ 3 sekunder. Och sen när de slet fram bilden på den här jävla Hawkeye, då känner jag att nej, det vill jag inte, för det kommer en usel Disney Plus-serie eller film eller någonting. Där vill jag ändå protestera. Jag som ändå läst My Life as a Living Weapon. Fantastisk jävla serie om Hawkeye. Där han i stort bara... Nej, okej. Okay. Jag bara chillar. Jag skaffar ett hus. Jag skaffar en hund som äter pizza. Allting är bra. Okej, okay. Maffian vill ta över huset och skjuta dem. Chillar lite till. Okej, okay. Ja, det var ganska ball faktiskt. Men alltså det är mycket, mycket annat där. Så jag hoppas verkligen att de kommer ta de delarna till från den serien till själva tv-serien. Även om det verkar luta åt att batongen ska passas även där också. För nu vet du, Hailee Steinfeld ska ju spela Kate Bishop, den andra Hawkeye. Och det gör mig orolig för att... Ska det verkligen vara så mycket tjejer där vändes, då vet jag vara med längre. Ja, vi får en female Thor. Eller just det. En Hawkeye. Eller blir det alla i princip? Ja, det blir typ alla. Vi har ju en female Iron Man. Vi fick ju det med female Black Widow. Female Black Widow. Ja, vem fan är kvar? She-Hulk kommer ju, det vet vi redan. Ant-Man har väl en... Vi har ju The Wasp.
redan. Mm. Alltså jag tror ju Ant-Man kommer ju tas över av Cassie, den äldre skådespelaren. Okej, okay, ingen med mig, där ser man. I Endgame så introduceras ju dottern som äldre. Och hon kommer ju garanterat få med i tredje Ant-Man-filmen och ha dräkten på sig. Aha. Aha. Jag hade helt förträngt det. Alltså jag inser när jag ser den här filmen nu när det har gått ett tag som vi fick en Avengers-film också, hur jävla lite man, jag minns av alla de här filmerna. Alltså. Det är typ Iron Man 1. Men... jag ser dem en gång i veckan. Jag kollar på dem hela tiden. Alltså, de går i bakgrunden medan jag har tenta eller borsta tänderna eller sover i stort sett. Så jag har alltid någon typ av superhjältefilm i bakgrunden. Så de här har ju, alltså, att se på en Marvel-film som dricker glas vatten. För mig. Det känns 8 gånger per dag. Det är det som krävs att komma ihåg någonting. Jag ska snurra dygnet runt, annars är det omöjligt. Nej, men det är skrämmande hur jävla jobbigt. För jag menar, jag är ju DC Comics läsare. Jag läser ju bara DC Comics. Mm. Marvel Comics, alltså Marvel filmer, de kollar jag på hela tiden, för det fram tills igår eller i förrgår fanns det ingenting från DC och Warner Brothers som kunde liksom tävla mot MCU. Och det är ju så typiskt att det ska komma från en av deras huvudkockar. Jag menade kockar som yrke, inte som kropp. Men jag tänker på Suicide Squad eller? Ja, ja, det är James Gunn. Alltså jävlar alltså. Och det är ju 5 stycken Guardians med. Nej, det är jävlar. Håll i er, säger jag bara. Taskmaster har ju ett ihopvikbart svärd som sugs in i ryggsäcken, så att säga. Ja, vad fan. Alltså, grejen är att det är ju ett svärd som han fått från, jag tror han köpt det från den här, jag vet inte om ni kommer ihåg Thor Ragnarök. Det är ju en viking som har två M16 där. Han åker runt i alla världar och samla vapen, och det svärdet han köpt av Taskmaster, köpt av den asa-gubben. Okej. Okay. Det är en sån där, det är ett vapen som kan skada Thor. Det är det som är den första, eller det är det som är grejen, att det är asa-guds skadande verktyg. Men jag är fortfarande väldigt besviken på hur de gjorde med den jävla Taskmaster. Tycker den påminner om den roboten i Mortal Kombat också. Vad hette den roboten? Cyrex. Cyrex, så var det, ja. Ja, men ska vi knyta upp säcken för Black Widow kanske? Ja, det har de väl redan gjort, Disney. Ja, jag tyckte de gjorde det ganska bra själv. Hon föll en bit och sen dog hon. Ja, men alltså, det var en film, var det? Mm. Ja. Jag skulle till och med våga säga att jag tyckte faktiskt att det var en ganska bra film. Även om den har ganska många svagheter. Så jämfört med övriga Marvel-filmer så tycker jag att den, som du säger Kent, den övre hälften tveklöst. Ja, om det säger inte så mycket i mitt fall kanske. Det säger mer i ditt, av ditt omdöme. Så att säga, jag har inte så höga betyg på de här. Men jag skulle ändå, om jag skulle sätta betyg, ska jag sätta runt en 7 av 10 faktiskt. Någonstans där kring. Ja, men det är där jag är också. Finns stora, mycket plus och minus. Och, ja, alltså det är ju inom citattecken dålig film egentligen. Men jag tycker ändå så pass underhållande att den klarar sig. Och kul att se någonting annat än, ja, även om det blev en klassisk Marvel-film kanske i slutändan. Så att det inte bara är den, mer av den varan. Utan det kändes ändå som någonting lite annorlunda i alla fall. Som fan av... karaktärer som förekommer i filmen, så var jag relativt besviken, men ändå så måste jag ju förstå att det här är ju en produkt som inte bara är för mig. Så jag menar, det är lite besviken men ändå underhållen, men känner en viss saknad när eftertexterna rullar och att man inte kommer få se Natalia Romanovas Black Widow i fortsättningen. Men det kanske båda gott för Jelena Belova och Florence Pugh. Menar, det här låter som ett sportreferat, fan. Jag säger bara, okej, okay, en kul film, skitbra. Mera Marvel, fortsätt, fuck.
Ja, men vi tackar väl lyssnarna för visat intresse. Har ni tagit hela vägen hit så har ni gjort jävligt bra i vanlig ordning. Kudos till er. Och stort tack till veckans legendariska supergäst Johannes Agri Torstensson. Jag är så chockad över den här tackningen att jag tappade tråden. Jag tackar för mig och hoppas att vi ses någon gång i framtiden. Jag tackar för mig. Alltid lika roligt. Nej, men självklart välkommen tillbaka i framtiden. Vi får hitta på nya superlativ till nästa gång kanske. Det är ingen risk. Granström, har du några avslutande ord innan vi säger farväl? I vanlig ordning, hail Satan. Ja, då säger jag väl up the irons. That's it, man. Game over, man. It's game over.